Hej och välkomna till Mellansnack som är Styrelseakademin Dalarnas programserie kring företagsutveckling och styrelsearbete. För hur ska en riktigt bra bolagsstyrelse fungera? Ja, det är en grundfråga här lite grann och vi kommer att prata med gäster. Vi kommer att visa filmade inslag och de som medverkar är rutinerade företagare och kunniga styrelsearbetare och andra experter kring styrelsearbete. Jag heter Anders Rosén och ska hjälpa till att lotsa er genom det här första programmet av Mellansnack. Och vi är glada över att ha fått en så oerhört kompetent och kunnig och intressant panel här. Finns stor erfarenhet av att både ta ansvar och genomföra beslut som har fattats av styrelser. Så välkomna hit, Ulrika Spåls, vd för Styrelseakademin i Sverige. Du tog över förra året. Vad ser du för framtid och uppgift för den här Styrelseakademin? Jag ser att vi har, för det första så har man alltid gjort ett väldigt bra arbete med Styrelseakademin. Det är väl förankrat skulle jag säga. Väldigt fina utbildningar och allting vi gör är ju att vi ska professionalisera styrelsearbetet. Och därmed så hjälper vi till, vi gör ju en samhällsnytta egentligen. Därför att vi vill ju förbättra näringslivet genom professionella styrelser. Det är egentligen vårt uppdrag. Okej. Mm. Välkommen också Niklas Nordström. Du har bakgrund både från politiken, tunga politiska uppdrag från både rikspolitiskt och Luleå, Nacka, SSU-ordförande före detta. Men också tidigare ordförande i Svensk Flyg, ordförande i Business Sweden och så vidare. Är du politiker eller näringslivsperson? Ja, det där är ju en sån fråga. Jag har ju gått mellan politik och näringsliv hela mitt vuxna liv. Men det som väl egentligen det handlar om i grunden, det är ju försäljning. Alltså oavsett om man är i näringslivet eller i politiken handlar det om att sälja. Du ska ju övertyga med det du har. Om det då är politiska förslag eller idéer eller om det är en tjänst eller en produkt. Så att försäljning är väl egentligen det som har genomsyrat hela mitt liv. Men innebär det att det inte är så stor skillnad egentligen på styrelsearbete inom politik och näringsliv? Jag funderar mycket på den frågan för jag skulle hitta, mycket är ju likt för det är ju människor det har att göra med. Du ska ju få ut mesta möjliga av en grupp människor och göra någonting bra för det man då är satt att arbeta med. Så det kan man ju säga, där är ju logiken densamma. Människor är människor. Men sen skiljer det naturligtvis åt vad man då har för uppdrag. Ett företag har ju en väldigt tydlig uppgift och det handlar ju om att fokus är ju mycket just på det. Hur ska du leverera lönsamhet? Hur ska du se till att det blir vinst för det här företaget? För det är ju grunden för dess existens. Och välkommen Rickard Lycko från Vansbro som har byggt upp det här företaget med skönhetsprodukter. Hur viktig är styrelsen för dig? Mellan perioder så blir det nu viktigare och viktigare. Framförallt när någonting händer och man behöver bollplank. Men sen är det just det som jag tycker är viktigt med styrelsearbetet. Det är ju det jobbet man gör innan när man kliver upp där. För att man behöver förbereda sig, man behöver tänka igenom de här sakerna som man vet man blir utmanad kring. Man behöver vässa argumenten kring de här sakerna. Och många gånger tycker jag styrelsejobbet, mycket av det, liksom värdet av det skapas innan när man liksom behöver sitta ner med sin ledningsgrupp och liksom ta fram de här och konkretisera ner vad det är faktiskt man tänker man vill göra och tänka lite längre fram. Och sen får man utmaningar på det och ta tillbaka vissa saker och jobba igenom och sådär. Så du lever ju väldigt mycket med ditt verk. Du sa att du hade varit och tittat på byggnationer på morgonen här innan du kom hit och så vidare. Ja, men det är just de där och just de här stora frågorna och ofta som företagare när man växer och sådär så kommer man ju in i nya problemområden liksom, och där kan man få en väldig hjälp av, ja, jag menar, i vissa fall de vassaste i Sverige som sitter och jobbar åt det istället för att du ska köpa in dem och många gånger går det inte att komma åt de här personerna på annat sätt liksom. Så det är en jättetillgång där. Men sen när allting rullar på daglig business och så här, ja men då är styrelsen inte så viktig i det. Sen är det ju de här avstampen man gör när man har styrelsemötena och behöver tänka kring de här sakerna som värdet skapas. Får bara kolla, är det sant att du fortfarande står i lagret och packar varor i kartonger och skickar ut? Ja, jag önskar att det vore mer, men det händer, men inte händer, så mycket längre, tyvärr. Så tiden går åt till mycket annat. Men, ja, jättebra. Günther Mårder har vi med på länken här. VD för Sveriges största företagarorganisation, Företagarna.
Har du varit några år, har tidigare arbetat som sparekonom på Nordnet Bank och varit vd för Aktiespararna. Företagarna har ju väldigt många medlemmar, 60 000 medlemsföretag. Får ni många frågor, inspel kring styrelsearbete? Finns det ett behov av stöd där? Jag tror att behovet egentligen är större och mer omfattande än antalet frågor som kommer kring styrelsearbete. Det är alldeles för få entreprenörer som förstår vad en styrelse kan bidra med. Och jag skulle önska att det var långt många fler som faktiskt sökte efter i vart fall en extern ledamot som kunde bidra med lite nya och annorlunda perspektiv in i verksamheten. För annars så blir det lätt att det stannar vid entreprenören och man realiserar aldrig sin fulla potential. För entreprenören själv blir inte tillräckligt utmanad. Och en extern styrelseledamot kan också öppna upp dörrar som gör att entreprenören vågar tänka tankar som man annars inte tänker. För att man begränsar sig vid den man själv är och de förhållningssätt och den gråa stövelvardag som ofta är för en vanlig entreprenör där det är brandkårsutryckningar här och nu. Och då behövs det lyftas på blicken så att man kan ta sikte mot någonting större och också kunna fokusera resurserna och all tid som man lägger på sitt livsverk i rätt riktning. För jag märker också att många entreprenörer blommar ut och gör väldigt mycket olika saker som inte alltid styr mot det där över tydliga målet som ska finnas med verksamheten. Så fler borde vara ute och leta efter externa ledamöter. Okej, tack. Och välkommen också Caroline av Ugglas, Svenskt Näringsliv. Oerhört rutinerad styrelseperson i olika sammanhang. Är det en stor skillnad på styrelsearbete i stora och små företag? Absolut, jag har ju suttit i både stora och små bolag och sitter i flera stora bolag som det är idag. Och jag driver själv ett mindre bolag där jag förstås sitter i styrelsen. Det jag håller väldigt mycket med Günther här, att när man plockar in ledamöter utanför den egna kretsen så händer det någonting. När man får ett mer oberoende förhållningssätt och också att man kan lyfta andra branschperspektiv än den man kommer ifrån. Och det kan se det, jag tror att man kan härleda ganska mycket av svensk framgång i att vi faktiskt har idéutbyte på ett sätt som man inte riktigt har i andra ställen. Men sen är det ju också den här väldigt viktiga frågan som man ska komma ihåg när man är entreprenör och inte riktigt har velat ta klivet ut och rekrytera ledamöter utanför kretsen. Att den delegerade strukturen som Sverige med ägare, styrelse, ledning är uppväxt i gör att faran blir mindre om man rekryterar ur er krets till exempel, styrelseakademin som är väl uppsjungna i det. Så jag tror man behöver inte hysa den oro som man kanske gör inför första gången när man gör den här förändringen. Men det är ett stor skillnad på stora och små som du säger. För att ju mindre bolag, desto mer operativ är man i styrelsen. Ju större bolag man är, desto mer delegerad är man. Delegerande är man i styrelsen. Vad är det som driver dig personligen att sitta med i alla dessa styrelser? Alltså jag är ju affärsmänniska. Jag har ju alltid hållit på med affärer. Jag har varit ansvarig för private equity och för stora aktieportföljer och världen runt. Så att säga. Och styrelsearbetet i sig är ju det som är verkligen roligt. Alltså det är otroligt roligt för man kommer ju in på djupet i affären när man slipper genomföra alla saker utan man kan helt enkelt iaktta, vara delaktig men man har inte vardagsslitet så det är lättare i styrelsen att lyfta blicken och tänka framåt. Och det tycker jag är väldigt kul. Låter tilltalande. Tack ska ni ha för att ni är med här nu och vi ska kasta oss direkt in på den första frågeställningen och den förmedlas av entreprenörerna Staffan Byström och Kjell Norstedt. Vi är hos Wallners nya solskyddsfabrik i Borlänge. Jag har jobbat i styrelser i drygt 30 år. Och när Staffan Byström planerade att bygga ny fabrik och även förvärva det här bolaget så valde han att ta in en extern ledamot och sen ytterligare en extern ledamot. Det är första gången som du gör det.
Ja, jag tänker, hur resonerar du? Nej, men jag resonerar som så att utifrån möjligheten vi nu fick att kunna förvärva Wallners och vi såg en potential i det, så kändes det som ett absolut naturligt steg i att ta in mer kompetens även i styrelsen för att liksom bredda oss själva och vår kunskap och attribut. Och jag hade förmånen att få träffa dig, Kjell, och få ta in dig som styrelseordförande hos mig och numera har vi också tagit in Peter, en annan god vän till oss, att sitta med som ledamot i vår styrelse, vilket känns jättebra och som borgar för en fin expansion framåt. Mm. Min utmaning tyckte jag var väl kanske, om jag ska få hitta på en fråga till er, är ju mest att hur ska jag som entreprenör och företagare hitta de här människorna? I mitt fall nu hade jag tur, jag fick en rekommendation på Kjell och Kjell i sin tur kände igen Peter, så där var det en naturlig koppling. Men det är inte helt enkelt att släppa liksom in folk så intimt som man faktiskt gör. Alltså som vårt samarbete bygger på och så vidare. Jag kan förstå det, men vad jag inte begriper det är att vi fortfarande bara har 16% kvinnor i våra styrelser. Alltså den potentialen som finns där är enorm. Och om du tittar på mångfaldsfrågorna så är det förmodligen ännu färre som kommer utifrån som finns i våra styrelser. Jättetråkigt. Vad tänker vi göra åt det? Ja, okej. Okay. Vi hörde ju Caroline säga här att när man tar in externa styrelseledamöter så händer det någonting i styrelsen. Men frågan är ju då, hur ska man hitta dem? Hur ska man hitta de här bra externa styrelseledamöterna, Ulrika? Ja, frågan är vart börjar man leta så att säga. De finns ju naturligtvis, men det handlar ju också om att man måste veta exakt vad man... För det är två sidor tänker jag. Den ena är att företaget måste ju veta vad det är de vill ha. Vilken typ av kompetens, vad är det man letar efter som ett inslag? Vilken typ av resa är jag på väg att göra så att man vet exakt vad man vill ha? Sen handlar det ju om individer som vill göra det här jobbet, som vill in i styrelser, att också tänka igenom hur bidrar jag? Det är den matchningen som ska gå ihop. Sen kan man undra hur den kommer då, i vilken skepnad den kommer. För nu hörde jag att de var inne också på den här liksom jämställdhetsfrågan en del. Mm. Att det saknas en del kompetens. Jag tror inte bara att det har med det att göra, kvinnor och män, utan det finns ju kompetensområden som saknas ganska mycket i styrelser också. Men Rickard Rycko, du har tagit in externa styrelseledamöter. Mm. Hur tänkte du då när du sökte de här personerna? Egentligen var det en förberedelse inför noteringsprocessen när vi gick upp och vart noterade. Och då tog vi in hjälp och gick ut en search kring det. Men sen många gånger tror jag det handlar om att ställa frågan också. Börja leta. Liksom, för ställer man frågan så många känner ju någon eller bra personer där ute som man kan hitta. Men det var egentligen där vi tvingade oss ta oss in i det där. För jag har väl, precis som vi är inne på här, var också det klassiska att man tyckte att det där kändes mest onödigt att lägga tid på. Varför ska jag sitta och hålla på med det där styrelsearbetet när jag kan springa på när jag har svaren? Men just tvingades in i den processen, vilket också har hjälpt oss väldigt mycket och just sett uppsidan av det. För det är ju svårt också att veta vad uppsidan är. Vi kan ju stå här och berätta hur bra det är. Men sen är det ju först när man upplever det där man inser det. Annars tycker man ju lätt men vad har du fått då? Vad har det hänt när du har tagit in externa ledamöter? Men just det där perspektivet och tvingas tänka framåt och tvingas svara på vissa av de här frågorna som dyker upp i styrelsearbetet. Och liksom någonstans gå tillbaka till organisationen också och fundera, vilket gör ju att jag måste formalisera mig och också få ut informationen ut i organisationen, men också tillbaka till styrelsen. Och sen också kunna ta upp liksom de här frågorna som man kanske går runt och funderar kring och inte riktigt har någon lösning på. För det handlar ju inte heller som vd att jag ska gå upp till en styrelse och ha alla svaren. Jag ska ju komma upp med frågorna snarare och ta hjälp av styrelsen. För där kan man ju också tänka lite fel ibland, att det blir så här en press för dig som vd eller entreprenör att du måste komma upp och presentera och göra allting rätt. Och det är ju inte det handlar om, utan styrelsen är ju där för din skull. Det är ju vdn, eller det är ju ditt bollplank, det är din tid där som du ska ta vara på. Günther Mårder på Företagarna, vad är det som gör att många företag då är lite rädda för här, att man liksom kanske är lite försiktig att ta in folk utifrån, man kan säga, eller externa? Jag tror att företaget kan liknas vid entreprenörens egen baby, och att släppa in någon annan som ska ha åsikter om sitt eget barn, det gör man ju ganska ogärna. Så att en entreprenör är ju till naturen en person som anser sig vara bättre än snittet på det man gör. Annars hade man ju inte startat ett företag. Precis som en förälder.
Ja, jag vet inte om man tycker att man är bättre än andra från det. Men någonstans man startar ett företag så tycker man ju att jag är bättre än de flesta andra som gör det här redan idag. Därför finns det plats för det jag ska göra. Så att självförtroendet är ju naturligt ganska gott hos en företagare. Annars hade man inte blivit företagare. Då hade man istället kramat sin anställning och gått med i facket. Om man ska raljera lite grann. Mm. Så att det är den svåra delen att överbrygga, att förstå att det kan bli så mycket större om du kan få andra influenser, om du kan få faktiskt utmanas med de här frågorna som Rickard tar upp, att faktiskt tvingas diskutera de här frågorna som kommer vara avgörande för företaget långsiktigt. En entreprenör fastnar väldigt ofta i det kortsiktiga för att man måste vara här och nu, och då att tvingas på regelbunden basis, kanske 6-7 gånger om året, faktiskt höja blicken, det är oerhört värdefullt. Och om man ska förstå det så tycker jag att man som entreprenör faktiskt ska prata med andra entreprenörer som har valt den här vägen för att få, så att säga, berättelsen ur hästens mun. Då blir det någonstans kanske tydligast och mest trovärdigt jämfört med om det kommer styrelseledamöter som berättar om förträffligheten med att man tar in externa styrelseledamöter. Så jag tycker man har ett ansvar som entreprenör när man har gjort den resan att också berätta för andra vad som händer i företaget och vad som händer med dig som ledare över verksamheten när du har tillgång till en extern rekryterad styrelse. Och Kjell Norstedt här i filmen, han tog ju också upp det här med jämställdheten då. Mångfalden ska man säga, alltså att det behöver vara bättre blandning på styrelserna och det här med kvinnor i styrelserna. Caroline, frågan har du säkert fått förr, varför har vi inte fler kvinnor i bolagsstyrelser? Det tar tid, men jag vill bara backa till grundfrågan, för att skapa den bästa styrelsen är ju att vidga den samlade hjärnan, och det innehåller ju alla möjliga delkomponenter. Men som jag sa tidigare, att ju mindre bolagen är, desto mer operativ i styrelsen, och då är det oftast viktigare för grundentreprenörerna att ha full tillit till dem man plockar in. Alltså man känner dem och man har umgåtts med dem och man vet vad de går för. Så det är ett motstånd där. Och man kan också se, de stora börsbolagen har ungefär 40% kvinnor idag eller strax under. Och det har ju då tagit 20 år att komma dit egentligen, men där är vi nu. Jag tycker det är väldigt viktigt också att komma ihåg att styrelsen ska vara sammansatt av så många kompetenser som man orkar bära i rummet, för då blir man mer framgångsrik. Men två, så ska man inte låta sig smittas av tanken att det är en politiskt sammansatt grupp. Att driva bolag är inte politik, utan att driva bolag är entreprenörskap och rigga sin grupp på bästa möjliga sätt. Och jag tror att skillnaden på män och kvinnor är inte fullt så stor när man kommer in på hur förståndet ramlar ner i kroppen, så att säga. Så att det är egentligen lättare att rekrytera än vad många har trott, men man måste få tilliten. Och då vill jag ju faktiskt ge en eloge till Ulrika och gänget här uppe i Dalarna. Att vad man kunde se vid förra årsmötet till exempel, det är ju det att ni är ju en mötesplats för företagare och styrelseledamöter på ett sätt som är otroligt starkt egentligen. Då kan man ju ses under en längre tid och få den här nödvändiga tilliten om man är ett lite mindre bolag. Så det är ju en bra konstellation för att hitta dit. Och det är ju mer man breddar sig utanför sin egen bransch, desto större sannolikhet är det till framgång här. Och då kan man hitta både män och kvinnor, så att säga. Men det är ju ett omtag på det egna förhållningssättet, att våga lita på en människa som är både annorlunda än vad jag är och som jag inte känner, och ta in den i mitt styrelserum. Så att det krävs träning. Helt enkelt. Niklas Nordström, är det risk att det här blir som politik, symbolhandlingar, mer än att faktiskt föra in bra kompetens? Jag tror att det kan bli så. Jag har haft diskussion med några entreprenörer som har kommit och frågat om jag skulle ingå i en styrelse. Och efter samtal så har vi liksom landat i att vi ska nog vänta ett tag med den styrelsen. Och det tycker jag är jättebra. För det är ju precis som ju flera av er har varit inne på här, det är ju ett stort åtagande.
Att är jag redo att verkligen då lägga den tiden på att verkligen använda den här styrelsen som jag tar in? För det är ju ett arbete som måste göras. Rickard beskrev ju det här med bara det man ska förbereda sig och innan man går till styrelsen. Och sen är det ju flera av er andra har varit inne på den typen av frågor, att är jag då beredd att bjuda in och ta in? Så jag tror den frågan är nog den viktigaste, att verkligen bottna i den. Är vi redo nu att göra det här? För ska styrelsen vara då ett bra stöd för en vd och för en ägare, ja men då måste de få vara med också. Och den resa. Sen kan man ju titta lite på statistiken här och se att det har ju faktiskt hänt en hel del de sista 10 åren, där andelen kvinnor i börsbolagens ledningsgrupper har ökat med nästan 70%. Och om den här utvecklingen fortsätter så ska det då enligt statistiken år 2030 inte finnas några börsbolag som helt saknar kvinnor i sina ledningsgrupper. Men innebär det här då att det är gott och väl och att Sverige har löst frågan om jämställdhet? Ja, kanske inte riktigt. Lyssna bara på Maja Inkala från Allbright-stiftelsen här. Allbright fyller 10 år och vi kan konstatera att mycket har hänt gällande jämställdheten i samhället, men mest arbete har vi fortfarande framför oss. 4 gånger fler bolag är jämställda nu än för 10 år sedan och andelen kvinnor i börsens ledningsgrupper ökar i dubbel takt. Vi vet att rörelser som MeToo och Black Lives Matter har höjt kunskapsnivån gällande sexism och rasism i arbetslivet. Viktiga milstolpar till trots så kan vi inte bortse från att 4 av 5 börsbolag fortfarande är ojämställda. Och tittar vi på de svenska storbolagen så kan de vara sämst i Norden redan inom 2 år. På styrelsenivå så har andelen kvinnor stått still sedan 3 år tillbaks. Och det verkar allt mer som att världens mest jämställda land lever på gamla meriter. Så min fråga är, vad kan göras på styrelsenivå för att utvecklingen mot ett jämställt näringsliv inte ska stanna av? Ja, vad säger du om det, Carolina Vugglas? Lever vi på gamla meriter? Risk att vi tappar fart? Jag tror att Allbright har en väldigt god poäng här. De har ofta en god poäng. Och den stora frågan är ju egentligen, man mognar ju in i styrelsearbete genom att ha suttit i ledningsposition, alltså haft kontroll över balans- och resultaträkning egentligen för att bli styrelsefähig. Och om man tittar på de senaste åren så har det inte gått riktigt så snabbt som det gjorde tidigare. Och lite kan man säga att i kris, vilket den blev inte så djup som vi trodde, men i kris så backar vi alltid lite grann. Det har skett så varje gång det har varit jobbigt, för man väljer sina säkraste vägar. Men en sak som inte kommer upp tillräckligt mycket i debatten, det är faktiskt att problemet att det är för få flickor på topppositioner i näringslivet har faktiskt att göra med att de väljer att ha en offentlig arbetsgivare. Att flickor är en absolut majoritet i offentliga sektorn, alla kategorier, och pojkar är absolut majoritet i näringslivet. Så redan idag så har man i många sektorer, kan ta bygg till exempel, där har man en högre representation på chefsnivå utav flickor än antal, liksom andelen flickor i verksamheten. Så att det är alltså ett djupare problem än vad som kommer fram. Man kan inte rekrytera alla flickor till att bli chefer i en bransch där man är underrepresenterad. Det fungerar inte, utan det är redan på utbildningsskedet som det måste ske mer än vad det gör idag. Okay. Ulrika Spåls, vad kan Styrelseakademin göra för att underlätta mångfaldsarbetet? När man tillsätter styrelsen så handlar det ju också om att använda rätt glasögon. För att det kommer ju också fram, det är ju så i samhället också att vi har lite olika glasögon på oss. Det finns ju studier som visar att vi faktiskt bedömer olika mellan kvinnor och män till exempel. När vi ser, så att det finns ju saker att göra när vi tillsätter, att man kan liksom ta av sig de här klassiska glasögonen. Att vi letar mer efter kompetenser, för det är ju... Mångfald är ju egentligen kognitiv mångfald. Det handlar ju om att vi vill ha olika hjärnor oavsett vilken förpackning de kommer i. Det spelar inte någon roll, utan det är liksom hjärnan vi vill åt och det är kompetensen vi vill åt. Och den tror jag vi kan driva ytterligare. Men sen så ska vi ju göra förutsättningarna möjliga. Och kommer man till, för våran del så ser ju vi att det finns begränsningar för
kvinnor till exempel att komma in i styrelsen, så finns det lite olika delar. Det är både hur man ser och hur man bedömer. Och sen finns det andra delar som vi kommer in lite på, som arvodesfrågan som vi också kommer in i nu, som är en annan del som lite diskriminerar vissa kategorier. Och där kan man se nu att där är det tuffare då, för den delen när man inte kan arvodera som tidigare, drabbar mer kvinnor har vi också sett då, till exempel. Så det finns ju olika delar i den här delen som vi från Styrelseakademin driver för att sätta rätt förutsättningar. Det är det handlar om då. Ja, då hörde vi undersökning från Allbright-stiftelsen, och nu ska vi bryta ner det här till Dalarna, för det är nämligen så att Novus har gjort en undersökning bland 100 vd:ar på företag i Dalarna, och den här undersökningen, den är inte släppt än, utan här får vi en liten förhandsinformation från Peter Blid på Novus som kan gå ut med det här redan nu. Ja, vi på Novus har alltså på uppdrag av Styrelseakademin Dalarna och Dalarnas försäkringsbolag och Dalarnas Science Park intervjuat 100 vd:ar på företag verksamma i Dalarna och som har en omsättning mellan 10 och 100 miljoner kronor per år. Och de här intervjuerna gjordes under andra halvan av mars, och det här är en upprepning av en studie som vi genomförde 2014 första gången. Den här rapporten är inte släppt ännu, men ni ska här få en liten försmak eller teaser på några resultat. Och jag tänkte egentligen lyfta ut två observationer. Och min första observation handlar om att det är förvånansvärt få av de här företagen som har någon extern ledamot eller extern ordförande i sina styrelser. Ungefär en av fyra företag har det här idag. 7 av 10 har det inte. Och när vi frågar företagen närmare om varför de inte har externa ledamöter, så nämner företagen inget behov som egentligen främsta skälet. Till det här ska läggas att de flesta verkar vara ganska tillfreds med hur styrelsearbetet bedrivs idag i stort. Och det finns ganska få problembilder när vi frågar företagen. Så klart är att vill man öka andelen externa ledamöter i företagens styrelser, så finns det en del utmaningar och trösklar att hantera. Min andra observation från den här undersökningen, den handlar om att mångfalden i företagens styrelser i någon mån verkar ha blivit bättre. Vi ser i år att en högre andel av företagen har kvinnor respektive yngre personer under 40 år i sina styrelser. Men det finns ju fortsatta utmaningar när det gäller styrelseledamöter av utländsk bakgrund. Ungefär 1 av 10 har en representant med en utländsk bakgrund, och det är ungefär på samma nivå som vi såg 2014. Så till sist, jag skulle vilja avsluta genom att återknyta till lite grann där jag började och skicka en fråga till panelen att reflektera kring. Varför ser det ut som det gör med den relativt låga andelen externa ledamöter i styrelserna? Ja, varför är det så förhållandevis låg mångfald inom styrelserna enligt den här Novus-undersökningen som då gällde Dalarna? Günther Mårder på Företagarna, jag tror att vi har varit inne på det tidigare också, men vad är det egentligen som gör att man inte vill ta in de här externa resurserna som det är? Nej, men rädslan över att förlora kontroll över sitt företag. Jag tror att det är så enkelt, och där måste man bara övertyga entreprenören om att kakan kan bli så långt mycket större och du kan skapa så mycket mer om du kan vidga perspektiven. Så att jag tror att det bottnar i den här kontrollfrågan. Om man som entreprenör förstod potentialen i att faktiskt ha ett antal externa ledamöter som kan vara på din sida och hjälpa dig att föra bolaget framåt, och att det kan skapa värden för dig, det kan skapa värden för hela det samhället där det här företaget verkar, ja, då tror jag att fler skulle förstå potentialen med att faktiskt ta steget och rekrytera externa ledamöter. Rickard Lyckor, du har ju jobbat med externa ledamöter. Du har en ganska jämställd styrelse också. Mm. Bra fördelning mellan män och kvinnor. Ja, det gäller väl i bolaget stort också till stora delar. Jag tycker det är jätteviktigt, för det är olika perspektiv som kommer in där, och det är just när man får liksom den balansen i en grupp som jag tycker man får ut en helt annan kraft i det.
För det blir en annan dialog liksom, och en annan diskussion. Sen behöver vi också liksom gå på mångfalden bättre också. Men sen är ju problemet i samhället i stort liksom, att de positioner de här personerna har haft också historiskt sett gör det att det är svårt att hitta. Det är få personer som är rätt lämpade för det. Så hur märker du den här kraften som du pratar om? Du får en energi från din styrelse. Ja, men det är just att man kommer upp där och man liksom någonstans får man ju dels ryggdunkningar men också mycket liksom saker att fundera kring och liksom bli utmanad runt. Och det är många gånger så här, de startar ju liksom en process hos mig där jag börjar gå därifrån och börjar fundera på de här sakerna mer liksom och någonstans tänka till kring de här frågorna, vilket ofta får ut ett stort värde av. Mm. Så att vi har ju tagit många initiativ och tagit många saker tack vare att liksom styrelsen har ifrågasatt men också liksom hejat på och hjälpt till att få perspektiv på frågorna. Sen har ju nu Styrelseakademin i Dalarna har genomfört en Menti-undersökning den senaste veckan bland sina medlemmar med frågan vilken nytta har man av en extern styrelse, och det har gett ganska intressanta resultat. Man kan ju notera det att väldigt få ser den externa styrelsen som en resurs när det går dåligt, när det är risk för nedläggning. Är det inte då, Niklas Nordström, som man verkligen behöver en bra styrelse? Egentligen är det ju så. Det är väldigt skönt om styrelsen är på plats vid den stunden. Men jag kan tänka mig att när man svarar på den frågan så tror jag nog att den är ganska ärligt mänsklig. Att det funkar ju så för oss människor att när man är i en kris, när det är jobbigt, då blir man ju också inåtblickande. Då måste man liksom hantera det man har väldigt nära inpå sig. Du måste ta itu med det som ligger närmast. Och då är det ju, ja, jag har jobbat med krishantering många gånger, min roll som konsult. Mm. Och där är det ju det viktigaste är att man får säga till sin uppdragsgivare, ja, men du måste liksom ta in den här hjälpen. Du kan inte krishantera dig själv, det här går inte, du måste ta stöd. Så jag tror att det är väldigt mänskligt. Vi människor gör nog gärna så att när det blir kris då sluter vi oss och då måste man, ja, man blir kvar. Men är det inte så vi har sett också de senaste åren i samhället, de kriser som vi har haft, att vi vaknar till när krisen kommer och kanske inte tänker alltid beredskap? Vad säger du, Rickard? Jo, men det är väl just definitionen av en kris är ju att den är ju inte planerad. Nej. Utan det är just när den kommer, då vill man ju vara förberedd liksom. Så att jag tror att det är just därför man ska ha det här arbetet på plats. För ser jag till mig själv så är det ju de gångerna det är några problem som man inte kan lösa, det är då man har störst behov och liksom nytta av en styrelse för att kunna just bolla de här sakerna. Mm. Någon som också tar perspektivet att det kanske inte är så stort som du tror, för att man bygger upp den här liksom problematiken själv och lösningen kanske är ganska enkel, bara man liksom får verktygen för att hitta den. Carolina Vugglas, hur mycket ska företagen tänka krisberedskap när man tillsätter en styrelse? Jag tror att jag håller med mycket av det alla säger här, men jag kan säga att det är ju så att det tar faktiskt en stund innan man omfamnar bolaget som extern ledamot, och det får man ha acceptans för även om man utbildas. Men det är 6-7 möten om året, och särskilt vid kris så måste man ju ha förmåga att känna lite djupare. Men precis som i andra sammanhang så finns det ju turnaround-experter i styrelser, och jag tror att man får ju leta den kategorin i kris, och det tror jag kan vara otroligt fruktbart faktiskt att rekrytera in en styrelseledamot som har varit med tidigare. Men den får ju givetvis inte vara för operativ, för det är vd som är ansvarig för operationen även i kris. Men det är ju även så i stora bolag, krisare så går ju styrelsen ett steg djupare och närmare. Så är det helt enkelt. Då hjälps man ju åt på ett mer operativt sätt, och då har man väldigt glädje av sin styrelse. Och när det gäller rekryteringen av styrelseledamöter, att få in de här externa krafterna, så har då till exempel Styrelseakademin en rad utbildningar, i alla fall i Dalarna här. Jag tror att det är mellan 5-10 utbildningstillfällen varje år där Styrelseakademin utbildar certifierade styrelseledamöter. Och vi ska lyssna på Karin Burga som är utbildningsledare för de här kurserna. Hej! Jag har arbetat med styrelsearbete under många år. Jag har tämligen bra erfarenhet av att arbeta i styrelser. Och jag vet hur viktigt det är att vi externa kommer in i styrelser. Och vilken skillnad vi kan göra för bolaget. Bakom mig här så har jag ett antal personer som också skulle vilja arbeta ännu mer med styrelsearbete. Vad är ert bästa tips till dem för att kunna etablera sig som styrelsearbetare?
Tänkte ni på samma sak som jag när vi såg den här filmen? Bakgrunden där, vilka som var med. Det var väldigt många yngre och det var väldigt blandat i kön också. Mm. Alla den här digitala utbildningen som det tydligen var. Så det var väldigt kul att se. Men frågan här nu då från Karin. Hur ska man bära sig åt för att komma in i styrelserummen när man har gått kursen? Hur ska man göra sen då? Har du något tips, Günther Mårder? Ja, men ut och träffa entreprenörerna. Det är ju där du måste befinna dig. Och där ser jag väldigt många möjligheter till fruktsamma samarbeten mellan styrelseakademin och företagarna. Att få våra organisationer att mötas insemellan. Det är då de här stunderna kan uppfattas eller skapas. När vi faktiskt börjar få tycke för varandra. Och där man ser att den här personen som är en potentiell extern ledamot faktiskt kan bidra till utvecklingen av min verksamhet. Så att vi måste få till stånd de här mötena, entreprenörer och potentiella styrelsearbetare emellan. Det är grunden för att få det här att fungera. Ulrika Spåls, hur ska man göra det då? Hur ska man få till de här mötena? Ja, men jag fyller nog på där, för jag tror att det handlar väldigt mycket om att aktivera sina nätverk. Alltså det är det handlar om. Att titta på vad, men samtidigt inte bara ut och träffa, utan du ska också ha en väldigt genomtänkt tanke på vad kan jag bidra med. Vi ska gå över till en lite annan fråga faktiskt. Nämligen den om balansen mellan att stödja en positiv samhällsutveckling och att faktiskt bidra till att skapa vinst i företag. Och vi ska lyssna på Kjell Grundström här som är vd för Sparbanksstiftelsen i Dalarna. Ja, jag har ju erfarenhet av styrelsearbete sedan många år. Mitt första uppdrag hade jag när jag var 22 år. På senare tid nu har jag kommit att hamna i en hel del sammanhang i stiftelsesammanhang bland annat där man ska kombinera samhällsnytta, filantropi med och kanske ja, historiskt, bevara historia och så vidare. Med strikt kommersiell verksamhet för att kunna tjäna pengar till det man ska förvalta. Speciellt problematik, och där vill jag skicka med en fråga. Hur ska tackla en styrelse den typen av problematik? Ja, det är frågan där. Niklas Nordström, du som har bakgrund både inom politiken och inom näringslivet. Mm. Är det en motsättning det här? Samhällsnytta, idé och vinst? Ja, men jag tror att det är en bra fråga att ställa, för att det gör ju att du får ju närma dig den typen av uppdrag på ett annat sätt. Du får jobba mycket mer med vad är de övergripande målen och vad är syftena, och att hela tiden förankra den typen av diskussion. Att det är klart att i alla sammanhang finns det ju med en ekonomi som måste hanteras, men man måste jobba väldigt mycket med det och inte vara rädd för att från tid till annan också då pröva de här målkonflikterna som finns, för att de kommer ju att vara. Och det tror jag är väldigt viktigt för en styrelse, att man är bra på att göra det, att lyfta upp målkonflikterna och att diskutera dem. Vad är vårt huvuduppdrag som vi har fått då, stiftelse eller ideellt ändamål? Det brottas ju föreningslivet med hela tiden, att man måste få ihop ekonomin, men det är ju inte därför du finns, utan du finns ju för att ja, en förening har ett syfte och ett uppdrag. Och då lägger man ju mycket mer tid på det. Och får hantera. Sen kan det ju finnas stora förväntningar kring det här. Alltså till exempel här i Dalarna har vi en rad företag som är väldigt djupt förankrade. Alltså det är gamla företag som har en berättelse riktigt. Och det finns också en förväntan att de företagen ska bidra till samhället. Ja, även om de är rent kommersiella. Och det har ju egentligen blivit väldigt, om du får kalla det uttrycket, modernt idag. Alltså de här företagen som då en sparbankstiftelse. Ja, men hela diskussionen om hållbarhet och att du ska jobba, liksom, ja, de stora börsbolagen, de har ju idag det här på sin agenda som en av de allra viktigaste frågorna. Det handlar inte bara om klimat, utan det är i allra högsta grad sociala villkor. Så jag tror ju att där finns det väldigt mycket att lära av de här tidigare, som du säger, äldre företeelserna med en sparbankstiftelse eller motsvarande. De har jobbat. Ett tillverkningsföretag här. Absolut. som har den här historien. Ja, som man vill värna. Och det är ju verkligen på högsta mod idag. Så att idag kan du ju inte vara ett seriöst bolag om du inte tar de här frågorna på allvar. Och det nämndes ju tidigare när man refererade till Black Lives Matter och så vidare, som ju var jättestort i USA under förra året. Ja, vi har ju ett sånt företag här, Lycko i Vansbro, som har en berättelse i Vansbro. Hur mycket tänker du kring det här? Hur mycket Vansbro är du?
Ja, nej, men det var en sån viktig fråga som dök upp. Det var ju någonstans när vi skulle bygga ett nytt lager där det var liksom allting talade emot Vansbro, för det går inte att få finansiering, det är svårt att få loss pengarna för att man vet att fastighetsvärdet kommer kanske inte vara detsamma när byggnaden är klar och risken i att det bara vi som hyresvärd. Men där tittade vi på en massa andra lokationer, men vi tar ju liksom inte, jag vill inte bygga ett lager i Vansbro för att vara snäll. Jag bygger ett lager i Vansbro för att det är rätt ekonomiskt. Men det finns ju andra värden än bara liksom hårda siffror. Man måste ju också någonstans sätta siffror på liksom effektiviteten eller värdet av att vara kvar. Värdet av att behöva rekrytera, tappa kompetensen. Och det går ju att räkna på. Men jag tror att det farliga är ju att bara sätta så här att ja, men vi ska bara göra för vi tycker att det är rätt. Utan inte försök då få först, bara för nej, och då formalisera. Det är lite som vi bygger varumärke också. Ja. Om vi tycker att det är värt att ha den här butiken på den här lokationen, ja, men då får vi räkna på hur mycket tycker vi det är värt. Du kunde räkna hem det. Du kunde liksom få fram det kapital som krävdes då, trots att det var i Vansbro. Ja, det var den ena. Liksom, kan vi ens lösa det? För oss var det viktigare för oss att bolaget fortsätter växa än att vi ligger i Vansbro, om det ska vara krass. Liksom. Sen vill jag ligga i Vansbro om jag har möjlighet till det och jag ser att det är liksom finansiellt rätt. Och det var den hårda utmaningen vi gjorde. Så vi var och tittade på Jönköping, Stockholm, Göteborg och sådär och räknade på det. Och så ansåg vi att ja, men de Vansbro är den bästa lokationen för oss. Minst risk och högst avkastning på investeringen. Och det är det jag försöker också skicka signalen. Säg inte tack. Det är vi som ska tacka för att ni som levererar får, och bygger bolaget. Du får liksom vara i Vansbro. Så. Ja, exakt. Ja, exakt så. Ja. Och vi ska prata faktiskt glida in på det här med tillgång på kapital och hur man skaffar kapital. För nästa frågeställare ska vi vända oss till och då beger vi oss till stranden vid Siljan mellan Leksand och Rättvik och byn Laknäs. För där hittar vi Niklas Johansson som sitter och har de här funderingarna. Hej, Niklas Johansson heter jag. Sitter just nu i byn Laknäs i Tällberg där jag lever och verkar från sedan knappt ett år tillbaka. Och jag har en fråga eller en fundering till panelen. Jag har ju jobbat som styrelseledamot i ganska många år. Innan dess så jobbade jag länge i kapitalförvaltning och var bland annat kollega med Caroline. Och en fråga som jag har funderat på sedan dess handlar egentligen om kapitalförsörjning. Vi har ju en diskussion ganska ofta i landet om att det saknas kapital och särskilt i tidiga faser. Det är i och för sig sant, men det är inte alltid sant. Det finns perioder där det har varit precis tvärtom. Så jag funderar på, är det inte egentligen en fråga om att stimulera efterfrågan på kapital mer än utbudet? Riskkapital innehåller så mycket mer än pengar. Det innehåller governance-stöd, det innehåller hjälp med system, det innehåller hjälp med att attrahera kunder, personal. Om man kunde öka efterfrågan på kapital så funderar jag på om det inte är så också att utbudet av kapitalet skulle förbättras. Och det är en fundering som jag gärna skulle vilja höra panelens synpunkter på. Ja, tillgång på kapital ja, och styrelsens roll där. Vad säger du Caroline af Ugglas? Frågan från din tidigare kollega Niklas Johansson. Det är en väldigt allvarlig och viktig fråga som han tar upp. Jag håller till viss del med Niklas att man får ju governance-struktur om man bjuder in annat kapital många gånger. Men många entreprenörer i Sverige säljer för stora andelar av sina bolag för tidigt och håller då inte kvar huvudägarskapet tillräckligt länge. Så att då krävs det annat kapital. Och vad som har hänt under den senaste 10-20-årsperioden från sekelskiftet egentligen, det är att bankutlåningen till företag har gått ner dramatiskt. Och det märker ni säkert bland era, de ni träffar i Dalarna också. Man måste ha en fastighet att belåna eller man måste ha en pappersmaskin eller en lastbil eller någonting som har ett kapitalvärde för att kunna få lån och finansiera sitt bolag. Och i många skeden så vill man ju ha lånat kapital så pass länge så att man kan hålla i ägarskapet. Och där har vi ett strukturfel i Sverige som vi verkligen måste komma till rätta med, som är djupt allvarligt. Men om vi kommer till in på hans fråga med efterfrågan på kapital, när man väl vill sälja så att säga eller vill bjuda in en bredare ägarkrets. Många gånger är det ju när man har gått fram några generationer och är ganska framgångsrik och man behöver få en likvid valuta för delägarna i ett familjebolag till exempel. Och då är det ju otroligt intressant att sälja en delmängd av sig eller sätta en delmängd av sig på börsen eller
Och ibland vill man sälja helt och hållet. Att plocka in riskkapitalet väldigt tidigt, då är man nästan på väg till att sälja hela bolaget i allmänhet. Och det får man också komma ihåg. Vill jag det, jag kan maximera mitt eget värde på ganska kort tid, men jag kommer sannolikt att förlora styråran vid någon tidpunkt. Så det krävs en djup analys, och här kan man mycket väl få stöttning och guidning både från min organisation och från Günthers organisation givetvis, men säkert från Styrelseakademins olika nätverk också här som kan hjälpa en igenom. Mm. Men det var en intressant fråga från Niklas, och just det här att hur ökar man efterfrågan? Och man kan nog härleda den lite grann här, att man vill fortsätta äga initiativet själv, och därför vill man kanske inte bjuda in andra ägare. Nej, men det finns stöd att få där, och tack Caroline för svaret. Vi ska gå över till en annan fråga, och det är ju den styrelsens roll när det gäller att vårda sin vd och vårda sin företagsledning. Alltså att vara vd, det kräver ju oerhört mycket. Mycket tidskrävande, det är press och stress. Hur kan då en styrelse se till att en vd inte jobbar ihjäl sig helt enkelt? Henk Noback, tidigare vd på Mora Kniv, han har tankar kring det här, och vi hittar honom när han far fram på Orsa sjöns is. Hej panelen, jag har en fråga till er. Jag tycker alltid det är väldigt viktigt att det finns rätt balans i livet mellan jobb och hemma liksom. Och speciellt för VD kan det vara väldigt stressande och stor tryck på honom. Så jag tycker det är viktigt att också en styrelse på något sätt kan hjälpa eller stötta VD:n. Hur tänker ni om det? Och sen tycker jag också att det är otroligt viktigt att VD inte jobbar ihjäl sig, men att han ser till att hela organisationen ställer upp. Det är inte bara han som ska göra jobbet. Och hur tänker ni, eller hur funderar ni om hur styrelsen skulle kunna bidra till detta process? Tack! Mm. Ska vi för tydlighetens skull också säga att en vd kan ju också vara en hon, ja. Eller hur? Ja. Men frågan är alltså, hur kan en styrelse medverka till att backa upp en vd och se till att vdn inte får för stor arbetsbelastning? Günther Mårder på Företagarna. Jag tror att det handlar om att också inta det mänskliga perspektivet, att ställa de där frågorna som annars är självklart i relation till människor som vi har omkring oss. Hur mår du? Hur ser arbetsbördan ut? Att kunna vara den som balanserar och hjälper till att prioritera. Ofta så innebär det ju att man har svårt med prioriteringar när allting kör ihop sig och man har vatten över huvudet. Sen har vi gjort studier på företagares välbefinnande, och då ser vi att de som har den högsta graden av välbefinnande, det är företagare som är soloföretagare. Sen sjunker det drastiskt när man anställer sin första medarbetare, och det vänder först upp när man börjar komma över 10-12 anställda. Men man når aldrig upp till samma välbefinnande som man hade när man var soloföretagare. Och det är ju en ganska tråkig slutsats som talar för att alla egentligen borde vara soloföretagare, och det är inte vad Sverige behöver. Nej, det låter jättetråkigt. Men Niklas Nordström, om inte styrelsen tar hand om sin vd, vem ska annars göra det? För att det är ju liksom ett arbetsgivaransvar kan man ju säga där också. Ja, men jag tycker det här är ett väldigt bra skäl att ta in en extern styrelse. För det är klart att en vd behöver ju också kunna prata med någon om det som är jobbigt och det som är svårt. Det som inte är så där enkelt att gå kanske till sina närmsta kollegor och medarbetare och prata om. Så att det är ju... Jag har ju haft rollen som ordförande i olika sammanhang, och det kan jag ju tycka är kanske minst lika viktig roll som allt det formella du ska göra som ordförande, men just att faktiskt finnas där, att vara tillgänglig och prata om det som är verkligen det svåra i ledarskap. Är det lätt att glömma bort det här? Ja, det är väl, det kan ju bli så, för det liksom, men jag tycker ändå att man får komma ihåg det där att människor är människor, och att vara ledare handlar ju, det är ju om att lösa konflikter. Det är ju konflikthantering som det går ut på, och det där är ju svårt, för det är ju sällan så att det finns ett enkelt val att göra. Går du dit så blir det rätt, går du dit blir det fel. Det är ju väldigt sällan så, utan det är ju nyanser och det är gråskala och det är människor att ta hänsyn till, situationer att ta hänsyn till, och då är det ju skönt att kunna prata med någon. Så det tycker jag verkligen.
i synnerhet en ordförande, men också styrelsen som kollektiv. Kan styrelseakademin bidra till? Ja, nu vill gärna fylla på lite, för det är ju mer än ledarskap, är ju inte bara konflikthantering. Nej. Det handlar om så här öppenhet och tillit, att man hittar en bra relation mellan sin vd och styrelse. Det är jätteviktigt, tycker jag, och det är i de roller som jag har, både som vd men när jag sitter i styrelsen, så är det där ett viktigt förhållande, så ska jag säga. Mm. Krisår, säger du. Ja. Det har vi. Och frågan är ju lite grann nu, vad händer efter den här så kallade coronaperioden? Det är en speciell tid som vi lever i, hör vi hela tiden. Frågan är då, hur då kommer företagen och styrelsearbetet att förändras? Maria Engholm, som bland annat är vd för HSB Mälardalarna, hon sitter mycket i bilen och har tillfälle att fundera kring det här. Och inom HSB så innebär det ju att jag reser på 3 län. Vi har inget huvudkontor, vi har 3 regionkontor. Och det innebär naturligtvis att vissa frågor är svår att ta digitalt. Och tittar man på min roll som ordförande för Dalarnas försäkringsbolag, så är jag ju otroligt glad att jag har haft den rollen så länge. Jag tror att erfarenheten och kontinuiteten har en stor påverkan på hur man kan ta sig an förändrade situationer och den här digitala förändringen som vi har fått både vissa genomlidit och kanske vissa sett fram emot. Jag tror att vi inte ska sträva efter att komma tillbaka till ett nytt gamla normalt, utan jag ser fram emot ett nytt normalt. Vilka erfarenheter tycker ni att vi kan dra utav den coronasituation som vi har haft allesammans under ett år? Och vad är det viktigaste att ta med sig för att vi ska lära, förändra och faktiskt utveckla den här chansen som vi har att inte ställa in, utan ställa om och bli mer digitala? Ja, Ulrika Spåls på Styrelseakademin. Vad är det för erfarenheter som vi tar med oss nu i den digitala nya normala som vi kanske kommer att se? Nej, jag håller helt med om det här, det nya normala. Vi har ju lärt oss otroligt mycket i år. Och den här digitala delen har ju gett oss så mycket fördelar. Det vill säga, vi är snabba, vi är flexibla och vi har, så fort vi lärde oss tekniken och vi vågade muta av och vi vågade liksom börja använda tekniken, så har det ju skett en otrolig resa. Så att jag ser att vi kommer inte gå tillbaka till någon ny normal, utan vi är mycket mer effektiva nu. Jag har ju hunnit med, man hinner flera möten om dagen om man slipper sitta och åka emellan. Vi kommer tillbaka till att ibland kommer vi vilja träffas också, naturligtvis. Så är det. Det är roligt att se er live, så att säga. Det gör vi ju här, men, då, ja, med lite lagom avstånd. Men rent affärsmässigt och rent så har vi dragit mycket fördelar, effektivitetsfördelar med digitalisering. Det blir intressant att uppleva det här nya normala då. Mm. Det är faktiskt dags att runda av det här första mellansnack från Styrelseakademin i Dalarna. Tack så hemskt mycket, intressanta och kunniga panelen här, både på länk och i verkligheten här på magasinet i Falun där vi har varit. Ni som har tittat, kommentera gärna programmet och på YouTube-språk, gilla och prenumerera. Då får ni uppdateringar på mer som kommer från Styrelseakademin, och vi hoppas återkomma med fler program. Och skicka gärna in frågor och synpunkter så kan vi ta upp det. Så tack så hemskt mycket, tack för att ni har tittat och för att ni var här.